Vi kände att vi ville ta nästa steg i utvecklingen och därför valde vi att uppgradera från G4 till G5. Då pratar vi framförallt att vi vill automatisera vår verksamhet, att vi får till bättre effektiva flöden. Det har gjort att vi får ifrågasätta våra nuvarande arbetssätt och vi har hittat nya möjligheter med G5. Så vi är nöjda med uppgraderingen och tack vare att vi hade bra ordning och reda från början i G4 så gick uppgraderingen ganska smidigt. Och nu vill vi bara ta nästa steg och ligga på och driva utvecklingen också. Den utveckling vi jobbar med i verksamheten med monitor sker i mycket god kontakt med monitor, med supporten och med konsulter. Så vi är mycket nöjda med den delen, att vi kan ha en bra dialog och jobba med förbättringar inom affärssystemet men också förbättringar inom vårt flöde och arbetssättet. Vår fabrik ligger i Munkfors, Värmland. Vi är 43 anställda och omsätter lite drygt 140 miljoner. Vi tillverkar raklar till tryckeriindustrin. Våra produkter används för att reglera färgen i trycket för att få rätt mängd färg. Vårt varumärke Swedcat signalerar högsta kvalitet ute i världen. Vi förädlar bandstål genom att vi slipar en lamellkant och även ytbelägger våra premiumprodukter. Våra kunder är till stora delar ute i världen. Över 98% av våra kunder ligger utanför Sverige. G5 har varit med och lyft verksamheten vad gäller framförallt vårt packningsflöde. Där vi har gått från en anpassning i G4 till ett standardlösning i G5. Så vi hade ett vägskäl att göra. Vi behövde kolla på, kan vi ändra vårt arbetssätt eller behöver vi ha en ny anpassning i G5? Och det ledde till en hel del bra diskussioner och dialog med monitor som ledde fram till slutgiltiga lösningen att vi gick på standard G5 packningsflöde. Och det blev ett riktigt lyft, både arbetssätt och i monitor. Vad man ska tänka på när man går över från G4 till G5, på mitt sätt att se på det, det är att ha kontroll på ordning och reda i systemet. Ifrågasätt arbetssätten. Kan vi göra någonting på ett annat sätt? Eller behöver vi göra precis så som vi har gjort innan? Har man kontroll på hur företaget ser ut och ordning och reda på alla delar, då är det bara att köra på uppgraderingen.